Och jag kan tänka att det är någon typ av satir att man leker med att kvinnan inte ska vara i fokus. Jag heter Hanna och jag har valt det här verket som heter Den röda rullgardinen av Sigrid Hjertén. Jag tycker att det är kul att det här känns som ett av hennes mer intima verk som nästan aldrig ställdes ut under hennes tid som aktiv konstnär. Och jag tycker att det är jättekul hur hon har porträtterat den här kvinnan. Om man tittar på hennes blick så ligger hon och hon tittar liksom bortåt och ser ganska ointresserad ut. Och det finns nästan något lite liksom arrogant, kaxigt i henne. Hon inte tänker på att skyla sig själv utan bara känns väldigt cool. Och sen tycker jag att det är väldigt kul med verkets namn, att man har döpt det till Den röda rullgardinen. Man kan ju undra, är det här verkligen rätt fokus? Jag menar, det är ju henne vi kollar på. Och jag kan tänka att det är någon typ av satir, att man leker med att kvinnan inte ska vara i fokus. Eller att konstnären helt enkelt vill lura den som tittar på tavlan att lite flytta blicken. Jag tror att det kan vara både för att verket anses ha en del självbiografiska inslag och ligga henne väldigt nära och väldigt varmt om hjärtat. Men det är också för att det är en ganska kontroversiell bild att måla av en naken kvinna så här med liksom det uttrycket och liggande så här blottad för den tiden. Anledningen till att det här är mitt favoritverk och att jag kanske just har fastnat för det här bland alla verk som finns i Moderna Museets samling, det är nog för att jag tycker att det är något lite unikt som den här konstnären har gjort. Om man jämför med hennes andra verk så tycker jag att just den här kvinnan och det här jätteintima i verket är ganska originellt. Det kan ju vara en till anledning till att hon inte visade att det faktiskt skilde sig från hennes andra verk och vad folk tänkte stereotyp var hennes typ av konst. Den är inte menad att alla ska tycka, men gud, vad, kanske vara vacker, utan mest kanske gjord för henne själv. Som man säger, det här vill jag se, eller det här är jag. Nu blir det ju nästan något lite speciellt att veta att det här fick inte de som levde då se, men vi får se det nu. Precis som det alltid är på museum, att det här hade jag inte sett annars. Det är för att vi är här som det blir möjligt. En del av med ungdomsrådet är ju verkligen att man får titta på konsten och man får lära sig om den samling som finns på Moderna Museet. Och sen finns det den andra delen av det som bara är att lära sig hur ett museum fungerar och vad man jobbar mot för vision och hur man tänker att man ska utvecklas och bära samhället vidare i utvecklingen liksom med konsten. Bara tänka på hur jag själv uppfattar konst och hur den kanske påverkar mig ju mer jag lär mig och ju mer jag förstår.